Okej, något så första året jag så första perioden när vi kommer så lär vi oss liksom att använda de här liksom handverktygen och gå igenom lite grunder och sen har vi materiallära och gå igenom olika träslag och vad som är liksom mer sådana speciellare liksom utländska träslag och inhemska och på det sättet och vad man nu sen liksom det finns sådana här lite mer dyrare och på det sättet och sen så börjar man då gör vi då någon produkt liksom så att vi använder de här liksom handverktygen och på det här sättet vi till exempel gjorde en hatthylla då helt hyvlad för hand då vad heter nu det var då den egentligen och sen så börjar vi då gå igenom maskinlära då just att vi går igenom de här alla maskinerna och prov, liksom alla möjliga provbitar och sådana att just bara vissa fogar och tekniker det var nu sen det och sen så har vi då det var resten av första året sen så använde vi och vi lärde oss hela tiden nya saker och på det sättet att det var egentligen bara hela tiden nytt och sen har vi inte liksom repeterat så mycket de här att sen att ibland efter vi hade haft någon vi hade lärt oss någon ny maskin så sen hade vi något arbete vi skulle göra som hade inlärt och liksom hörde här vissa maskinen och till det och på det sättet och sen så helt till sist lärde vi oss att svara sen. Det är lite sån här grej att vissa tycker om det och vissa inte. Det är sån där att vissa tycker om det jättebra och sådär att jag till exempel tycker om det. Det är roligt att svara bara. Sen lär man sig olika tekniker. Sen har man nu sen på egen tid gjort alla möjliga skålar och andra sån här grejer då. Okej, så andra året då, vad vi då gör där så no, det är mest då, sen börjar vi då liksom öva, om man kan kalla det så, gå igenom de här olika teknikerna och bara massa olika liksom serieproduktion lite så här, gå igenom det och sen börjar det komma mer sådana yrkesprov och på det sättet att vi hade exempel just där inom den här serieproduktionen så hade vi yrkesprov då att laga en, men det var först senare på året förstås, med att laga då sex sådana vedbärare. Och då hade man en viss tid på sig och skulle man få dem färdiga. Och där var just, man ska då planera liksom arbetskedjan och liksom att hur du får det att funka på det sättet att du hinner få det färdigt. Och det är sex stycken vedbärare, det blir många delar på det här sättet och sådant här övar man sig på. Just att hur det sen i praktiken skulle funka. Att inte bara sådär att du gör en produkt utan att sen gör man lite mer. Och vad heter nu? Man, att sen, det är mest egentligen just bara att man går igenom och nu för tillfället så vänta nu. Ja. Så nu har ju sen de här allmänna ämnen börjat. Och vad heter nu? De är nu något som bara måste vara med här någonstans så de har nu trommat in det hit och det är nu egentligen så bra de här allmänämnen för att man blir väldigt liksom trög sen att jobba hit i snickeriet för att man liksom tappar den där touchen att arbeta på det sättet och men sen kommer här också just att sen att nu har vi ju lärt oss det här så nu kommer sen första IA-perioden att den här inlärningen i arbete. Och den är nu snart här och vad heter nu då får man då till ett företag bara lite så att man ser hur det sen helt på riktigt funkar i arbetslivet och lite då meningen man jobbar nu sen vad det där företaget nu sen jobbar med att det beror lite på vart man far men att förstås kan man inte göra vad som helst det måste ju ha något att göra med liksom det här yrket här och där lär man sig man blir väldigt skicklig dit då för att man har den där takten på hela tiden och liksom man, just de här som har kommit från den här IA:n och praktiken så de har liksom man har nog märkt att de har blivit liksom skickligare och på det sättet och vissa saker gör de på annat sätt och liksom en barn har lärt sig i skolan och så det är nu egentligen det att man hinner inte för tillfället och det
alla har ju på olika sätt det här andra årskurser, men att, eller alla de här åren ser lite olika ut, men att för tillfället har vi på det sättet att vi har inte hunnit vara så mycket liksom hit i snickerien eller verkstaden överhuvudtaget, men att då i början av året så hann vi göra ganska mycket allt möjligt, just när vi hade lite press på och sen började allt möjligt. Och vad det nu sen kommer till tredje året så det vet jag nu inte så mycket om. Att jag kan bara säga vad jag har sett vad de här andra som har gått på tredje året nu sen gör. Att där är då liksom säkert fortsätta med det här bara att finjustera de här teknikerna. Och på det sättet och där kommer en praktik liksom sån här lärinnen i arbetetid också in och sen så är det också slutarbete helt till sista, det är det sista yrkesprovet. Där får man då göra lite, man får visa lite vad man går för. Och liksom, man har helt fria händer egentligen och gör det. Liksom att här har Jacka gjort bardiskar och gitarrer och vad, de har gjort miniatyr, sådana här båtar, jag kommer inte ihåg vad det var. Liksom, vad som helst man vill göra. Det är egentligen säkert en av dem som är lite bättre grejen vad man ser för, nu får man helt fria händer. Det var vad som helst. Någonting som jag förstås har med att varmätta i trä och göra med det. Inte vet jag kan inte sådär hemskt mycket säga sen om tredje året. Det var lite, det är nu det var jag i alla fall tror att vi kommer ha och liksom just att säkert bara liksom öva och använda de här samma teknikerna och fila på dem så att man blir skickligare på det här sättet. Och sen så får man, där är ju andra kurser sen också liksom att de blir mer krävande alla de här uppgifterna desto liksom högre upp man kommer. Att på ettan gjorde man lite simplare saker och sen är det menat att sen på tredje år att om det något går lite snett så sen tar man bara en ny bit och lagar på nytt. Att det hjälper inte bara med att sätta några limit emellan, att sen måste man göra det redan ordentligt. På det sättet att ja, det är ungefär det vad jag har att säga om det.